nära när han har stått och så lite. Och så är jag även henne slak. Därför är det inte känns någonting när man gör. Fuck you, du känner ju för mycket. Mm, visst. Du bara, du är ju fan. Du bara sprutar blod. Sprutar blod, ja visst. Fan, hon skulle ju ha in allt med här, men... Ja, men det är ju sant.